Och tjenare, Jocke. Food & Blood Rink is back. Och idag befinner jag Grand Central. En liten trevligt ställe i Stockholm med bra utsikt här. Och idag ska jag äta en surf and turf. En surf and turf, det är då lite skaldjur, en hummer eller något sånt där. Och sen är det mos. Och sen en bra biff som är well done, I hope. Vi ska till Jocke ska testa. Nu är vi nere här så att jag kommer med i bil. Där det går med i. Vi tar lyftet fram där. Så tar vi... Inte röra. Do not touch. Jocke. Där. Nu syns det bra, eller? Ja, nu är det bra. Ja. Jag börjar med moset. Ska vi se moset? Det är pretty good, actually. Och sen ska vi nu ta... Här, det skulle vara lite mera hummer och sånt där. Men vi ska se hur... Surf and turf. Då tar vi en liten... hummerbit eller vad det är. Och så stoppar vi den i munnen. Det är lite löjrom på också. Och det är gott. Ja, det är very good. Rollen här. Oxfilé. Här. Really good bite. Vi ska se hur köttet är. Vi tar det och skär till. Vi ser hur det ser ut här. Det skulle vara well done, men jag tror de har gjort lite mer än well done. Och det är kanske bra för mig, men vi ska se hur smaken blir. Här kommer oxfilé. Med lite gravy sås till, så här. Och... Vad tycker Jocke till det? Prosecco. Smakar det bra, eller? Jättebra. Romeo. Jättegott. Ja, det är gott. Ja. Ja, maten är gott också. Jättegott. Kör. Och så ska vi ta och se om Prosecco smakar. Blir man lite störd av waiter, men det gör ingenting. Det är alltid lite trevligt att folk pratar. Så, kan du testa surf and turf, bra beef, moset bra och lite för lite hummer, men det som vi är bra och prosecco, super. We all enjoy a surf and turf. Tjena!